Hör du inte? Ja. Men nu är det en helt så jag tänker inte stå där bakom mig. Det är skönt och varmt. Då drar jag en historia till innan vi är klara. Det var så att den här historien som morfar vill berätta för mig. För det var en gammpajk i Sinsjö som var bonde. Och han... vill du dra den här historien? Ska jag dra den här historien? Ja, bra. Jag drar den här historien. Han var gammpajk i alla fall och väldigt försynt och så. Han hade väl knappt tättet förut inne. Men i alla fall, han skulle få kvigan sin inseminerad bort i grannbyn. Vilket är ju då, om vi får Nyre då, nej, och sen ska vi se vilken by. Eller grönsen, han skulle inte drömma. I alla fall, så han gick över skogen. Och hade piga med sig som skulle hjälpa till med den. Så de gick och så fick de det som skulle göras vid kon då. Och så på vägen tillbaka så stannade de med glänta för att fika. Och när bonden var ju lite förtjust innan piga så han... Han bara, jag ska fråga. Jag ska, ja. Vad jobbigt. Ja, så han, till slut tog han mot till och sa, man skulle ju vilja göra den som tjuren gjorde med kon. Titta pigan på honom och sa, ja, du gör ju som du vill, det är din ko. Men nu ska det dansas. Yeah.